Julian Assange står inför rätta, misstänkt för bland annat våldtäkt. Det här är mitt inlägg i den debatten. Ingen kan som Julian stå över lagen i Sverige land. Vad är ordet från en tjej eller ett par när USA står med rumpan bar? Kom och hjälp oss i kampanjen. Vi vill ha våran rebell. I TV-rutan ser han ut att vara snäll en som man, vår Julian. Han är Kristus upp i dagen. Smutsa inte ner hans namn. Här krävs en uppbackning som ingen annan som man, vår Julian. Vi tror att lagen i Sverige land har mjukis klova sippra lik som sand. Säg hur kan en kvinna som en gång sa ja plötsligt säga nej. Nu så suddar vi bort sorgen. Julian ska gå mot borgen. Röst för den svaga i Afghanistan har en själ som en hindrande julegrån. Julian får vara messias. Titta varje paragraf. Våldtäktsman, will you make me laugh? Vår Julian. CIA skickar horor. Allting är konspiration. Slut nu upp för hans goda sak. En enda hjälte vi har med rumpan bar. Wikileaks granskar alla. Ingen granskar Wikileaks. Michael Moore granskar Sveriges lag. Slå på våra fingrar. Ingen kan som Julian. Ingen kan som kung Carl Gustaf, för vi är världens bästa land. En sån man, en sån man. För han har öppnat alla portar så att vi kan kika in. Genom sanning har han frälst oss, så nu räddar vi hans skinn. Vi vet inte om han gjort något än. Men vem bryr sig om sanningen? Tack! Yes.